fan. Alltså jäklar vilket stort gym. Ja, det är toalett shit, på undervåningen med glasrutor ner i toaletten. Och sen är det lobby här, så det kommer vara en liten så här lobby entrance här. Och gymmet kommer vara på våningen här uppe då. Va, får man inte rulltrapp? Vad är det på våningen där? Ja, det har vi inte kommit på än. Kan det inte vara ännu mer djup? Inomhus helikopterplattan. Nej, det låter coolt. Drones kanske. Ja, exakt. Vi måste ha någonting sånt. Vänta, ska den bli ännu högre? Ja, man måste ju kunna gå upp på taket också. Och där kommer det vara en till våning. En drone helikopterplatta. Så den vanliga helikopterplatta är inomhus. Och den Marcus, du är smart. Jag försöker samarbeta. Du är så ivrig att komma upp. Ja, men jag såg inte ens att du samarbetade. Jag bara körde liksom inte egna race. Vad ska vi ha de här stallen gjorda av vitt eller? Va? Stallen. Jag gjorde nyss... Stallen, det stals. Jag gjorde dem nyss av Dark Oak, men jag vill ge dem till vitt. Jaha, du ville ha dem gjorda. Jag tror du markerar ut just nu. Nej, annars hade jag inte kämpat så mycket med att hugga med henne. Eller de kanske skulle vara lite... De kanske skulle varit lite längre ut. Så glaset passar inte. Ja, de måste nog vara ett steg längre ut så att glaset passar in. Men jag tänkte att om man kör dem vitt då passar det ju bra med övervåningen liksom, vad jag tänkte. Och jag har precis gjort mer vitt. För jag vet inte om det här träet ser så jävla fräscht ut på toaletten här. Vadå? Jag tycker det ser mysigt ut. Ja, vänta, jag tycker inte det ser så fräscht ut. Vadå? Det är toppmodernt gym liksom, och så är det gammal så här det, liksom. Vadå gammalt? Det är så mysigt ut, bara mörka väggar, gryt, vitt golv och så mörkt, mörka. Ja, men tänkte om vi hade haft det här då, både. Då hade ögonen bländats. Ska vi fråga Matte? Tycker ni det ska vara, väggarna här inne ska vara gjort av Dark Oak eller av vit konkret till toaletten? Måste det vara konkret eller Dark Oak ser ju inte alls. Jag är ju väldigt modern av mig så jag skulle nog vilja säga konkreten tror jag. Men jag tycker det ser mycket mysigare ut med Dark Oak. Ja, men kolla här uppe nu Kira. Mindre bländande för ögonen. Det här ser mycket bättre ut med konkret när man ser så här. Ni skulle ju, om det är så skulle ni kunna ta dag, alltså liksom grå konkret, alltså den där mörkgrå längst som ner typ det hade varit snyggt. Ja, om man vill liksom få det lite mer mörkare. Nej! Jag tittar inte. Har du glas? Kan du ge mig en? Tror du ligger i? Okej. Jag ställde inte den frågan om en specifik grej eller någonting. Jag vill bara ha glas av ingen anledning alltså. What? Ja, så. Ingen skada. Aha, jag såg att det var trasigt glas. Fantastiskt. Hallå, kan du? Ja. Shit, vad snygga muskler du har och sånt och vilket fint hår du har. Ja, tack så mycket. Ja, har du lite iron? Ja, hur mycket vill du ha? Jag vill ha tillräckligt mycket för att göra en massa toaletter. Så tillräckligt för 4 grejer som heter någonting. Jag tror inte jag har så mycket, men den här kan har ju flera tusentals blocks av iron. Vad snygga muskler du har och sånt. Och shit, dina glasögon ser ju också riktigt bra ut. Och en frilla är det bästa jag någonsin har sett. Tackar. Nu kan jag få 32 järn. 32 järn? Det är mycket järn. Jag har byggt ett litet stall. Jag kan ge tillbaka den jag inte använder. Jag kan sponsra med 64 järn om jag får gratis gymkort på gymmet. Marcus! Kan han få gratis gymkort till han ger oss 64 järn? Jag tänkte att ett gymkort skulle kosta typ 5 diamanter. Okej, du får gratis gymkort ifall du ger 64. Hej! Let's go! Okej, jag hämtar. Det är inte ens jag som bestämmer över det. Eller jo, jag bestämmer. SpreyN. Oh, cool. Jag har aldrig någonsin hela mitt liv varit här. Nej, det är absolut ingen som har varit här förut. Nej. Hemligt ställe det här. Här, 64 hey. Iron. Och tack så mycket. Oj. Och du fick tillbaka det. Men har du full inventory? Nej. Men jag tror du var för nära för ditt egna bästa, va? Kolla igen här. Nej. Åh, snål det! Jag sa jag kan ge dig alla iron jag behöver. Jag sa först 32 och du ökade det med 32 till. Och du kallar mig snål. Ja, men det hade flera. Jag dubblar alltså. Och på det, för att göra så att folk inte blir rädda för sin privacy så tar vi bort all privacy. Så alla vet allting om alla. Jag har inte sett på det förut. Vi kan prata lite längre ifrån för jag hör inte dig. Vad säger du? Vad krävs för ett gymkort? Vad skulle jag kunna ge? Du fixar med ett gymkort. Utan att behöva, jag behöver prata med dem. Du kan ge mig 10 diamanter. 10 diamanter? Oh, jag fixar. Och då fixar jag gratis gymkort. Jag behöver inte prata med dem, okej? Ja, exakt. Okej, bra. Tack. Jag fixar. Jag kan spänna andra också. Marcus, kan jag ta dig åt sidan? Vänta, hon står i vägen. Va? Oh, han spänner sig. Jag spänner mig rejält alltså. Vänta, kan någon annan göra det? Jag vill se. Okej. Han spänner dig. Åh shit! Han spänner sig. Nej! Det är så han suger tillbaka muskler. Åh jävlar. Vänta, gör såhär magen då. Svänder dem i alternation. Ja, magen. Jävlar! Åh jävlar! Jävlar, det är bra alltså. Det här var därför jag opererade mig. Vad fan gör den söta snubben här? Han passar inte in i vårt gäng. Ingen biff. Jag går här för år, va? Är du biff? Varför käkar biff? Så är du ingen biff. Ja, exakt. Jag fixar gymkort åt dig snart. Jag behöver bara få ett gymkort. HiBz, jag hämtar 10 diamanter. Jag tror det är svårt bara, men jag väntar på leverans. Det är lugnt. Ja. Motto nummer 1 av biffklubben. Man kan alltid bli mer biff. Där har vi det. Du kanske borde göra gymkorten av böcker som man inte designar dem själv. Så du vet att inget är fejkat liksom. Ja, men det kan jag göra ifall det kommer någon fejkad. Jag vet ju vem jag gett till ifall det bara är 5 biffar liksom. Marcus. Får vi ta dig åt sidan? Nej, han är min. Men jag ska köpa gymkort. Jag erbjuder Greenwolf ett gratis gymkort. Nej, men gav han ett gratis gymkort? Ifall gav mig 10 diamanter. Så om jag ger 5 diamanter kan du ge mig ett gymkort då, så jag kan ge dig till. Så, varsågod, ge mig ett gymkort. Du har diamanter bakom dig. Men vadå, Greenwolf, inte det den klena snubben? Jo, men han vill ha ett gratis gymkort. Ja, men man kan ju inte vara gym. Eller man kan inte få gymkort om man inte är biff. Han kanske vill försöka bli biff på ett naturligt sätt. Ja, jo. Man kanske faktiskt kan gå till gymmet för att naturligt sätt bli mer biff. Det är faktiskt sant. Jag ska ge dig din gratis grej. Ja, titta. Så. Varsågod. Nu kan du bli riktigt biff. Man, de kommer inte ha någon aning. Det var hämtat. Ja, okej. Sen kommer en kompistoa. Vad gör ni på toa? Kompistoa. Ja, kompistoa. Nu kör vi. Jag kissar. Kom här, Kia. Hoppa upp till kompistoa. Ja, kompistoa. Let's go. Varför hamnar jag på olika ställen på toan hela tiden? Det är kompistoa. Okej, jag kan inte se ett piss med här någonstans. Yeah, wow. Det är nog kanske bra att jag inte ser ett piss. Gratis mat på toan. Det är lugnt. Nej, gratis mat. Let's go. Jag kan inte se ett skit. Ja, gratis mat. Hej Hibs, kom igen din kompis toa. Jag tycker det här ska liksom pointas ut. Eller jag vet inte vad det har gjort det, men... Varför kan man se ner till toan? Nej, jag tror inte någon har tänkt på det, Lind. Jag tror inte någon har tänkt på det, va? Nej. Älningskakor. Marcus. Vad snygga muskler du har och sånt. Ja, tack, jag vet. Det står till och med ej på ryggen. Ej! Ja, ej! Du, har du facklor på dig? Proteinbar, vill ha en proteinbar? Jag tror du kan göra facklor utav... Nej, jag kostar pengar. Jag har lite här. Jag har inga pengar. Ja, du är fattig, okej. Åh, tack så mycket. Det var det är lite så här mysigare känsla ut under facklorna. Vad viskar ni om? Mm. Så jag tänder här uppe. Det lyser inte ens ut. Vad fin grej du gör. Ja, man kommer kunna köpa lite protein här. Protein? Ja, är folk klagar ju bara potatis utan någon protein i det. Matte! Chips! Vet du hur man bygger löpband och tyngder och sånt? Jag vet hur man bygger tyngder. Kan du bygga tyngder? Eller, jag vet att jag bygger en skivstång. By the way, om det är någon av er som får tag i pigstep, den hade passat perfekt i ett gym. Så Matte, här får du tjej. Jag hade köpt den för 40 diamanter om hittan. Vad mer behöver du? Jag skulle kunna gå på ett äventyr sen kanske. Jag behöver typ inte mer. Jag tror jag kan göra allting. Ja, okej, lycka till. Då gör jag det sen. Kolla. Wow! Oh, Marcus kommer bli stolt över dig. Nå, jag kan få ett gymkort. Ja! Tog du Redstone-fäklorna? Ja, någon har lagt ut dem med helt dum i huvudet. Ja, den person som la ut dem var helt dum i huvudet. Ja, jag fattar inte hur den personen tänkte. Jag har gymkort, det är lugnt, jag har gymkort. Vår första tyngdgrejer här. Här kan du träna. Ska man måste ha någonstans att lägga sig ner? Jag har lite ner på... Ja men jag måste hjälp på att lägga mig ner. Ja. Så. Så där. Nu är varje våning fylld med glas här, va? Vad bra. Jag ska hämta. Så nu är faktiskt byggnaden klar. Spindelmannen! Åh jävlar, det var inte Spindelmannen, det var mer Skräckmannen. Ja, men jag kommer inte på vad han hette. Det började på S. Det är det enda viktiga. Jag får ändå inte använda det här, men om jag hade kunnat på. Vi borde skriva det i regler i våra huvuden liksom. Vad får vi inte använda? Pigstep. Vem är det som lägger ut facklar? Jag försöker bort dem hela. Det är inte jag. Alltså löpgrejerna var här uppe. Vadå? Gillar du inte det? Jo. Bra. Vem var dum och satte ut en fackla? Ja, vem fan var dum och satte ut en fackla? Nej, jag vet inte, hur ska man sätta vattnet? För vattnet ska ju komma från taket. Va? Varför ska det komma från taket? Var ska det komma ifrån då? Du bara lägger det precis här. Så rinner det bara 2 block liksom. Ja, fast du vill ju fortfarande ha någonting där. Så att då går det så här. Jag vet, men jag ska sätta någonting där. Funkar det att bara sätta en sån här? Oj, fel. Så. En pressure plate går jag. Ja. Men jag tänker här i början borde man kanske ha ett sånt här, vad heter det, en pedestol eller vad heter det? Ja, men jag har inte råd för det. Hur mycket kostar det? Jag vet inte. Det kostar ett bibliotek och trä. Va? Jag sa ingenting. Jag hörde någonting om han och fram. Åker man aldrig fram? Man åker aldrig fram om man springer framåt varje. Ja. Men ändå så åker man. Ja, man åker. Vadå? Man åker ju bara bak när man åker fram och tillbaka. Nej. Jo. Nej, ja, det är så. Alltså du ska fortfarande hålla fram. Och så bara tar man steg bakom medan man åker fram. Men då åker man ju fortfarande bakom. Nej, du ska inte ta ett steg bak. Du ska ta vänster och höger. Jaha, men det sa fram och tillbaka. Ja, fram och tillbaka som i vänster och höger och fram och tillbaka. Ja, men nej. Du ska... Ja, det där är yoga-mattor. Mm. Kan man göra yogapass här med sina omuskulösa vänner? Ja. Det här blir ju ett riktigt djur. Här kan jag sätta mattor där man står på för att lyfta tyngden och bara... För så låter det när man lyfter tyngden. Och vad ska vara här uppe? På toppen? Ja. Ja, jag tänkte lägga ut lite sitsar och sånt, så där kan man ta det lugnt liksom. Så här, efter en hård dag liksom, då kan man komma upp hit och bara sitta med sina vänner, sina exakt 3 vänner. Exakt 3 vänner! Ja, och så kan man sitta där uppe och bara kolla ut över staden liksom. När det regnar. Det där var riktigt hårt. Dricka ett riktigt kallt glas med vatten och bara liksom. Det är så det ska vara. Mm. Jag har inte råd. Vård. Innan det mötet kan jag gå och köpa en låt av er? Ja. Chips. En låt? Säljer ni låt? Ja, just det. Sån. Alla får hänga med. Nej, alla hänger med, okej. Okay. Om inte alla hänger med så kommer den här dagen sluta. Jag vill inte ha slut än. Jag har inte velat kommunicera. Vad fan? En våning för högt. Tjena, välkommen till Spelbolag. Får du lov att vara något? Jag gillar bananer och bananer låter. Jävlar, ni är värsta sån här nu. Scen och grejer. Är det en karaoke-scen? Jävlar, karaoke-scen. Ey, bro. Vad fan är Matte? Han är den enda som behöver bara. Eller Chips. Vad är Chips? Här är Chips. Hey. Okej, alla muskler knötta här. Någon fick upp en skiva. Börja jobba upp era muskler. Och så får vi se vilken låt som passar till det bäst. Ursäkta mig. Hallå, någon fick upp en skiva. Jag la i den igen. Nej, jag körp. Jag vill ha den mest poppigaste låten som inte är... Pigstep. 11. Lita på mig, 11 är bäst för gymmet. Nej, inte. Vänta, Mello här. Jag ska träna till den liksom. Nej, pepp alltså. Vänta, jag har det. Vilken peppande låt. Kan inte du jobba inte här? Du får inte kolla i vår kista. Fan, ni har på show. Ni är så sega på showcase här. Lyssna på den här. Den här har jag då. Ja. Nej, det har du inte. Köpt den av oss. Vi är bättre. Men den är inte så himla... Alltså, jo, det här känns så... typ som lobbymusik. Ja, det här är hissmusik. Fast stackars kräftorna är lite efter pigster på det. Alltså. Elevator music. Lite säpning så. Oj. Nej, det är nog det. Men... Då är jag helt enkelt... Då kan jag tyvärr inte köra för någonting. Bara för att det blir ingenting att passa till ett gym riktigt. Men... nu har jag 2 sådana på mig. Men gymmet är faktiskt klart för fan. Kom och träna. Alla som har ett gymkort, häng med. Gratis gym! Är den vannad? Tydligen. Han har riskat livet nyss liksom. Ja. Annars kan ja, nej, ja, det är fint. Antar jag. Hur länge var du borta? Jag stack för typ en halvtimme sen. Sprang runt i Nether. Hittade en bastion. Blev nedslagen av en piglin. Blev ihjälslagen av en piglin. Spanade i min säng och nu är jag. Alltså, hade du hittat låten så hade jag ju såklart betalat dig. Men jag kan säga direkt nu att det är ingen idé att leta efter den om jag inte kan använda den ändå. Ah. Nej, nej. Vad fan? Om ni inte har gymkort så får ni fan inte gå in era jävla. Nej, jag kissar. Var det till och med trött och lite? För fan! Bort mot cykeln! Spräng, jag är on point nu. Jag är on point nu. Det här är ju löpande. Ja, exakt. Det är löpande. Spräng, jag är on point nu. Okej, men kör då. Ja. Spring hem! Spring! Är det på livet? Det här måste vila. Ja, det är på livet. Jag har bara mina jävla speedos på mig, vänta. Du ska ju inte köra yoga i. Om du vill ge bidrag i pengar för att utveckla. Kör du naken yoga? Jaha, nej. Ja, bara vad är. Sen när ni känner att ni har tränat tillräckligt mycket så finns det på taket här också lite realization-grejer. Man kan sitta och ta en alkoholfri bärs och kolla ut genom hela staden här. Ja. Vet du vad jag insåg när jag satt här? Ja, bärs är dålig för gainsen alltså. Jag har faktiskt något som är bra för gainsen, vänta. Yeah. Gains! Kolla vad han heter. Ren protein. Nej, let's go, let's go. Ren protein. Let's go. Ren protein. Let's go, let's go. Ey. Ey. Nej, varför heter det inte protein? Det är ren protein. Ja. Hallå? Var är ni? Vi är här. In i baren. Ska jag gräva ner te? Jag kommer. Kiwi här. Jag kommer. Jag skyndar mig. Åh nej, Spray, kolla inte upp, Spray. Oj, vad fan? Hej, jag fick ju proteinpulver, let's go.